V5-inledningen från Klampenborg. Nu Daniel, nu blir det fokus på V75-ans andra avdelning. Och då handlar det om kriteriestoet. Ja, mycket ära som står på spel naturligtvis. Och det är väl på förhand de här tre mest betrodda som... Det handlar om i alla fall hästen i bild, Alfa Lina. Väldigt kvickfotad, Jomar Bläckan och... Öystein Tjomsland, två killar som alltid att räkna med, låter ju väldigt uppåt på sina respektive hästar. En extra bilprostart är det här, och du får gärna följa hästarna som är med här, och samtidigt som du gör det så får du träna på simultankapaciteten och prata med mig samtidigt. Men Brenne Berna gör blott karriärens tredje start, gör det i kriteriestoet med 350 000 kronor till vinnaren, har bara dryga 50 000 på kontot sedan tidigare. Där noterar vi också en galopp på vinnars Titania, tillhör inte de mer betrodda. Ja, här lägger du texten här nu. Nu bara malar jag på, jag vet inte om jag ska komma någonstans. Ja, du la ju texten precis, allt rätt. Nej, men Brännebärna som du börjar prata om ser ju jättefin ut, det gör hon helt klart. Men Nordli Alma testade Johan Bläckan lite för sig själv. Han håller henne lite för sig själv hela tiden här, och hon kan lägga iväg bra. Alltså. Det ser ut som hon knappt nuddar marken den här. Då är, som vi tjatar om, då, det är 3-årig kallblåsmär. Men den här 9 Brännebärna, den är nog inte långsammare i alla fall. Det måste jag säga. Hon är otroligt driv när han trycker iväg den östen. Så att tyvärr får vi säga för svenska flaggan så är väl de här två som kanske ser bäst ut gällande fartmässigt. Både 2 och 9. Vi gör klart för start då. Kriteriestoet handlar om, och favoriten då Nordli Alma. Jomar Bläcka mycket spelar också på nummer 1 Alfa Lina och 9 Brenne Berna. Där har ni den trion som är den mest betrodda. Vi gör klart för start. V75s andra avdelning, favorit kort innan start, nummer 2 Nordli Alma, Jomar Bläckan spelar till 19-40, och vi har de 11 ekipagerna bakom startbilens vingar. De kommer ur svängen i detta nu och har 100 meter kvar till start. Och de är iväg. Invändigt 1 Alfa Lina. Vi har ett galopp för nummer 6 GG Kubba. Och är väl markförlust för 11 Theo Faxa. Ledningen tar 1 Alfa Lina. Har på utsidan 3 vinnas Titania. I rygg på ledaren nummer 9 Brenne Berna. Har i sin rygg nummer 5 Guli Anna. Där bakom också backas nummer 7 Holteroda ner som fjärdes på innerspår. Fram där bakom i ett andra nummer 2 Nordli Alma. Vi har en liten lucka till nummer 4 Norheim Borka. Där finns också nummer 10 Nordsjö Vinny, liten lucka till Solstjärna AC och en inledande galopp, galopperande GG Kubba. Upp till 500-ringen, nummer 1 Alfa Lina leder, kommer upp till halvvarvet på 1.26,8. Då pressar nummer 3 Vinnas Titania på ledaren. Nummer 3 Vinnas Titania tar över ledningen där nu när det återstår 1500 meter. Nummer 3 Vinnas Titania före nummer 1 Alfa Lina, upp där nu som 3 nummer 1. 9 Brenne Berna, där är andra spår 2 Nordli Alma, har i sin rygg detta nu nummer 5 Guli Anna, följer också nummer 7 Holter Oda. Fram då som första häst i andra upp utvändigt de ledande vinnas Titania nummer 2 Nordli Alma när vi nu strax kommer upp till passering 1000 meter i rygg på ledare nummer 1 Alfa Lina. Vi kommer upp till varvning nummer 3 vinnas Titania kommer dit, får då press utav nummer 2 Nordli Alma. Vi öppnar varvet 1.26,7.
Får dock svar invändigt med varma servetter. Ut då i andra spår nummer ett, Alfa Lina, när man nu ska ut på slutvarvet. Leder gör nummer två. Då galopperar nummer två, Nordli Alma, fram där utvändigt också. Då blir det karambolage där. Ett, Alfa Lina. Leder gör vinnas Titania upp där som andra. Nummer fem, Guli Anna. Perfekt utplacerad dit i andra paret utvändigt. Nio, Brännebärna fram invändigt. Holteroda, Alfa Lina försöker återkomma i tredje spår. Vi har där också fyra Norheim Borka. Vi har dem ut på den sista bort i långsidan. Snabbt fram då utvändigt nummer fem, Guli Anna, som pressar nu med 700 meter kvar. Ny ledare nummer fem, Guli Anna, med där i andra spår. Då kommer Alfa Lina i tredje spår med där också nummer fyra Norheim Borka. Nej, men nu har de strax med 600 meter kvar. Nummer fem, Guli Anna, leder. I ryggen vinnas Titania. Första häst i andra, nio Brännebärna. Alfa Lina försöker där i tredje spår. Vi har i andra paret utvändigt Norheim Borka invändigt. Nummer sju, Holteroda. När vi nu går in i slutsvängen, Stefan Johansson sitter på leken bakom nummer fem, Guli Anna, har en längd till godo till vinnas Titania. Nummer nio, Brännebärna, tar upp jakten i ett andra spår. Ut och för angrepp nummer sju, Holteroda. När vi nu har de med 300 meter kvar. Nummer fem, Guli Anna, upp på utsidan nummer nio, Brännebärna. Det är två hästar som har gått ifrån de övriga. Holteroda försöker som tredje in mot upploppet. Nummer fem, Guli Anna, upp på utsidan kommer nummer nio, Brännebärna. Guli Anna, Brännebärna, sida vid sida, 120 meter kvar. Invändigt fem, Guli Anna. Brännebärna försöker gå i närkamp på utsidan. Nummer fem, Guli Anna, håller en längd till godo. Stefan Johansson går mot sin bästa och fantastiska största prestation någonsin. Han vinner Kajkete-stort. Fem, Guli Anna. Ja, vi törs väl konstatera att känslomässigt kanske det finns någon större seger, men på pappret så tar han väl nog den största hittills, Stefan Johansson tillsammans med Guli Anna, som vinner kriteriestoet. Och mycket snack på förhand var det med kring Alfa Lina, Nordli Alma och Brännebärna. Den sistnämnde tar ju hand om andra priset och de andra två strikade ut varandra, kan man väl nästan säga. Vilket rafflande lopp det blev då. Ja, det blev. Sen känns det ju alltid som att man i de här stora lopperna, ja i alla lopp, men att alla får chansen. Det blev väl inte riktigt så. Det blev ju väldigt märkligt kört det här och så några ordentliga störningsmoment i det. Men Guli Anna ska definitivt inte be om ursäkt. Nej. För den här insatsen. Det var toppinsats alltså. Va? Så att, och jättekul för Stefan Johansson att få en sån här framgång också. Den enda utav de mest betrodda som fick ett färlopp, det får väl säga, det var Brännebärna, men hon kunde ändå inte ta sig förbi, så att hon fick ju maxutdelning, får vi lov att säga. Rickard N. Skoglund, han var offensiv tillsammans med vinnars Titania, tryckte sig till ledningen gentemot Alfa Lina då. Åke, vad är det som händer sen när Nordli Alma galopperar och tar med sig Alfa Lina i sitt fall? Ja, Nordli Alma har ju varit lite sådär stressad och hon kunde inte vara med bakom bilen heller. Men jag vet inte om hon slappnar av när hon kommer förbi mållinjen, om det helt enkelt går för fort sen. Rickard N. Skoglund var inne på, han har verkligen haft offensiva handskarna på idag. Men samtidigt vill man inte sitta utvändigt, det förstår jag ju såklart. Men nej, hon blir väl helt enkelt lite för ambitiös, vill för mycket. Och vi tjatar om det, men påminner om att det är treårig kallblod det här och märrar. Gick 26-7 på varvet och då har Nordli Alma tappat en bit. Så att, ja, det har varit lite för mycket helt enkelt. Rutinen som lyser igenom, även om man har gjort sju starter innan. Och det var ju synd där också för Alfa Lina såklart, men det löser sig perfekt för Stefan Johansson istället då. Så, och mitt sista sväng, då tror man nog att det här har ju Sensionsland koll på, men gud vad roligt för Stefan Johansson som, ja, nu ska vi inte vara sån, men någon gång när man pratar med honom, du har ju själva på stallbacken ibland, det är en otroligt sympatisk människa som, ja, växte upp hos herr Norberg också då, så Janne Norberg, han är fortfarande där och hjälper till. Man får se om han sjunger. Vi hade ett surr med han här om dagen. Så om du vinner, kan du sjunga lite Elvis? Han är duktig på sjungaren där, men han lovade ingenting. Jag får se om han gör det. Daniel, var olyckligt det när Nordli Alma galopperar. Lars-Erik Karlsson försöker ju runda Jomar Bläckan där. Och Jomar Bläckan försöker undkomma och sen är så blir det en situation utav det också, så det är olyckligt naturligtvis, va? Men att det är racing det handlar om, och det som säger, även om man vill att samtliga ska få chansen, så blir det tilltrasslat ibland, och de är ju orutinerade de här, de har inte gjort många starter var, och det är ändå fantastiskt. Guli Anna springer 26-7, nytt svenskt rekord, och hon gör det i sjunde start.
farten och rekordsänker rejält, så att vinnaren var ju fantastiskt bra. Ja, man lider ju ändå med Lars-Erik Karlsson som först tar han ledningen från innerspår och så får han en jätteoutsider pressandes. Ja, han måste blev släppa nog till den. Sen försöker han göra allt rätt ändå och gå ut och vara med när tåget går. Och så får han den där störningen då. Hade den fått godstörd i ledningen så hade den varit väldigt långt fram här. Men som sagt, ingen skugga ska falla över vinnande Guliana som tillsammans med Stefan Johansson vinner kriteriestoret och gör det förtjänstfullt efter en mycket fin prestation. Resultat ska ni få då från V75:s andra avdelning i kriteriestoet där Guliana vinner, gör det för Brännebärna, och vilken fantastisk stilstudie vi fick där i sista biten. Holter Oda med till tredje priset, 5-9-7 ordningsföljden. Vinner av sig 13,05, segertiden som sagt var det nytt svensk rekord, Daniel. Ja, fantastiskt, 26, starkt. 26,7. Och